Hallå igen! Vi har kommit fram till eh, kapitlet som handlar om att förklara lite grann om hur DESS-algoritmen fungerar. DESS-algoritmen som förkortas Data Encryption Standard har vi ett litet eh, score record på här. Eh, den är uppfunnen 1974 om jag inte minns helt fel och blev standardiserad 1976. Så det här är en eh, tämligen gammal apparat. Det är ett symmetriskt skiffer och anledningen till att vi ens pratar om det är att det här ger oss en bild på hur utvecklingen har gått. Dessa algoritmer är bra att studera för den, den ger oss en hint om hur krypton som är moderna av idag, hur de fungerar helt enkelt. Att knäcka någonting som är skapat med dessa algoritmen är med dagens mått mätt Ingen större utmaning. Eh, redan för många år sedan så fanns det maskin som heter Copacabanana som specialiserades just på att knäcka krypton med dessa algoritmer. Eh, 76 som sagt var den här uppfunnen vilket ger den några år på nacken idag. Det som dock kan sägas om dessa algoritmer är att vi kan använda dessa algoritmer i två olika lägen. Vi kallar de här lägena för ECB läge eller CBC läge. ECB eller Electronic Codebook som det förklaras som. ECB-läget ser till att ta varje block om 64 bitar och använder då den här 56 bitarsnyckeln nyckeln som vi hade att kryptera det här med. <hör> vi kommer att hela tiden se det här som ett block och eh, som vi ser i bilden här så använder vi hela tiden eh, det här blocket, körs genom dess algoritmen och blir det där blocket. Det där blocket körs genom dess algoritmen och blir det där blocket. Om vi tittar på färgerna här uppe. Den där och den där har samma färg. Det här är samma block. Det kanske är en lång radda med A eller vad som helst. Det här innehåller i alla fall samma klartextmeddelande. Och eftersom vi kör det rakt igenom dess algoritmen så får vi där och där samma utdata ifrån det här. Så samma indata ger samma utdata om vi har en lång radda med A eller en lång radda med B så kommer det naturligtvis bli olika. Men om vi skriver åtta stycken A-tecken och sen åtta stycken A-tecken igen så kommer de två första klumparna att bli samma krypterade geggamoja här nere på grund av att vi använder Ja, vi kör den i ECB-läge helt enkelt. Electronic Codebook kallar vi det där läget. Till skillnad från CBC eller Cypher Block Chaining. Cypher Block Chaining bygger på det att vi har en så kallad initialiseringsvektor. Vi har någonting att utgå ifrån. Vi tar första blocket av information. Vi skickar inte det rakt in i DESS-algoritmen. Istället så kör vi en så kallad XOR eller vi plussar på en startklump med data. Startklumpen och första klumpen körs genom DESS-algoritmen och vi får en klump ut. När vi sedan ska göra nästa block om 64 bitar så använder vi utdata ifrån den här operationen som indata ihop med klump nummer två och kör det genom dess algoritmen. Vi använder den utdatan ihop med den här tredje indatan för att köra det genom dess algoritmen. Så hela tiden använder vi resultatet av föregående operation som indata till nästkommande block. Det innebär det att om vi skriver åtta stycken A och sedan åtta stycken A till så kommer de här två krypterade klumparna att bli tämligen olika eftersom åtta stycken A in kommer att ge oss någon form av krypterad geggamoja i slutet och den krypterade geggamojan använder vi som indata till nästa steg här. Så Krypteringen i steg nummer en plus ett så att säga beror sig på resultatet i steg nummer en. Så hela tiden så använder vi utdatan från ett block som indata till nästa block. Vi kan visuellt se det i den här fantastiska bilden. Om vi har en tux, många visste att han heter tux förresten, om vi har en tux till vänster så krypterar vi tux med ECB-läge, Electronic Codebook. Och vi får bilden i mitten. Om vi istället använder Cipher Blockchaining för det där så får vi då en betydligt högre så kallad diffusion på resultatet. eftersom komprimeringen eller förlåt, Eftersom krypteringen av föregående block ger oss nästkommande block så kommer vi att få en betydligt bättre kryptering än om vi hade använt eh, ECB-läget. Så eh, lite grafiskt, eh, här har vi då skillnaden om vi krypterar någonting med ECB-läge eller CPC-läge. Tux för övrigt är linux maskotten för de som inte visste det. Så där vi tuffar vidare och eh, inser att dessa algoritmen är en bra algoritm. Den är eh, matematiskt byggd på ett smart sätt så att det är lätt att tycka om algoritmer för hur den ser ut så att säga. Den har dock en mycket, mycket stor nackdel och nackdelen är naturligtvis nyckellängden. 56 bitar, det är inte mycket att komma med idag. 56 bitar är lite. Vi kan inte använda oss av ett krypto, en kryptoalgoritm som använder sig av en 56 bitars nyckel. Det är alldeles för kort nyckel. Vi behöver någonting som är längre. Så vad gjorde man då? Man tog och körde dessa algoritmen tre gånger. Då blir det ju 56 plus 56 plus 56, det vill säga 168 stycken bitar. Man standardiserade trippeldessalgoritmen 1977, det vill säga bara ett år efter dess-algoritmen kom fram. Så tidsspannet mellan dess och trippeldess är inte så långt faktiskt. Eh, dess-algoritmen blev till trippeldess-algoritmen men den här trippeldess-algoritmen den slog aldrig något vidare faktiskt. Den har använts och den används fortfarande i en del produkter men den har en del nackdelar. Eh, DES-algoritmen och trippeldES-algoritmen båda två lider av ett stort problem och det problemet är att trippeldES-algoritmen är långsam att köra i hårdvara av idag. Eh, dessutom för att vara bakåtkompatibel så istället för att köra DES-algoritmen tre gånger med tre olika nycklar så brukar man oftast köra dessa algoritmer med en nyckel, dessa algoritmer med en annan nyckel och sen dessa algoritmer med den första nyckeln. Så för att man återanvänder nyckel ett, två gånger så att säga. Man har den både i första och i tredje vändan utav trippeldesalgoritmen. Av den anledningen så blir det faktiskt en nyckellängd på 112 bitar som förvisso är bättre en 56 men det är långt ifrån bra. Så det är det man gjorde. Trippeldes betyder helt enkelt att man kör dess, dess, dess. Kort och gott. Och eftersom man återanvänder nyckeln mellan första och tredje steget så brukar det de facto bli bara 112 bitar lång nyckel eftersom man har två stycken nycklar mer eller mindre och så återanvänder vi den ena i par gånger. Så det var dess algoritmen det. Någonting klart bättre nu. AES eller Advanced Encryption Standard. Man behövde en ersättare till Dess-algoritmen. Dess-algoritmen eh, kom man på att Dess-algoritmen var inte speciellt bra. Även om vi använde oss av trippeldess för att göra situationen bättre så behövde vi en bättre krypteringsalgoritm. När man vill ha en ny krypteringsalgoritm så vill man att den här krypteringsalgoritmen på ett öppet maner ska forskas fram. Om någonting forskas fram på ett öppet manér så är det många som kan titta på den och många kan identifiera saker som är bra eller dåliga i den. Så det man gjorde var att man, det som har blivit standard idag faktiskt, man utlyser en tävling och säger att man vill ha ett krypto som uppfyller de här och de här och de här kriterierna. Sedan låter man kryptologer runt om hela världen komma med sina förslag på hur det ska lösas och sen så får man in ett visst antal förslag och utifrån de här förslagen så korar man en vinnare. Eh, det fanns ett skiffer som uppfanns av två holländska kryptografer vars namn om man sätter ihop dem blir Reindal Ursäkta mitt holländska uttal hoppas jag verkligen. Eh, man använder här Reindahlskiffret. Det blev vinnaren av den här tävlingen och Reindahlskiffret gavs namnet AES eller Advanced Encryption Standard. Och AES är ett mycket, mycket bra skiffer som vi använder oss av idag. 15 stycken gick vidare till den här sista rundan av utfrågningen. När vi gjorde, inte vi, när de gjorde den här selektionen på vilken av de här ska bli kryptografins nästkommande tronarvinge. Tänk idol fast för krypton liksom. Typ. Så eh, hur funkar då AES? Har en liten bild här framför oss. Där vi har någon klartext och eh, vi börjar till vänster i bilden. Så lägger vi på en nyckel. Och sen så har vi då en runda i krypteringen. Man kör den här rundan si och så många gånger och det första man gör i rundan är subbytes. Sen gör man Shift Rows. Sen gör man Mix columns. Och sen lägger man på den här Round Key. Alltså en nyckel som också den förändras för varje iteration. Så gör man de här iterationen ungefär 8 eller 16 gånger. Så man tar en, en klartext, lägger på en nyckel och sen körs den igenom de här fyra stycken stegen. Och sen sista rundan så kör man de här stegen och uttar man en krypterad text. <hör> as algoritmen är ett eh, blockchiffer som ni anar i bilden. Eh, storleken på dessa algoritmen är vilken multipel av 32 som helst. Vi kan ha ett 32-bitars, eller ett 64, eller 128, eller 256, eller 512, 1024. Vi kan ha vilken storlek vi önskar på både nyckeln och blocken som vi tar och krypterar oss med den här. När vi gör själva krypteringen, vi ska kika på det alldeles strax, när vi gör de här stegen så använder vi ett 4x4 byte stort block. Det här blocket kallar vi för ett state. Det här statet, alltså en block av 4x4 stycken byte, det här statet kommer att gå igenom Subbytes, Shift Rows, Mix columns, Add Round Key. Börja om. Subbytes, Shift Rows, Mix Columns, All Round Key och så vidare. Det här statet kommer då genomföra de här olika stegen då. Tänkte skulle ta och kika lite grann på hur stegen går till. Om vi börjar med det första steget som vi kallar för Subbytes eller Byte Substitution. Så i Subbytes-steget så tar vi varje byte i den här 8x8 bitar stora statet eller ja, vi kör den här genom en substitutionslåda som vi kallar för Subbytes. Det den här substitutionen gör är att vi får bort den här linjäriteten som kan tänkas uppträda i ett quiffer. Och Som ni ser i bilden så tar vi en viss byte och ersätter den med en annan byte helt enkelt. Vi substituerar en byte med en annan byte. När vi har gjort det där steget så har vi ett input state och efter våran substitution så har vi oss ett output state, det är den som heter B. Den här tar vi och kör in i nästa steg. Nästa steg kallar vi för Shift Row. Som vi kan se så första raden A00, A01, A02, A03. De där, vi kan även se färgmarkeringarna på dem också. Första raden gör vi ingenting med. Andra raden skiftar vi ett steg till vänster. Tredje raden skiftar vi två steg till vänster och fjärde raden skiftar vi tre steg till vänster. Vi kan se i utdatan av Shift Rows, det vill säga det här statet, hur saker och ting har ändrat sig. Lättast är väl att titta på färgerna. Om vi tar den här mörkblåa som vi har där. Och där så ser jag att den har skiftats ett steg där. Eller den har skiftats två steg där. Eller den har skiftats tre steg där. Så shift Rows kommer att helt enkelt göra som så att vi tar olika bytes i vårt State och helt enkelt förskjuter de här med två, tre eller fyra stycken steg till vänster. Nu har vi genomfört shift Rows. Nästa steg. Mix Columns. I det här mix column-steget så kombinerar vi fyra byte i varje kolumn i den här staten med en inverterbar linjär transformation. Shift rows och mix columns kommer att ge oss en väldigt skön diffusion i det här skiffret. Vi kommer att se till att vi inte får den här repetitiviteten i det här. Vi kan se i bilden här att vi tar in ett visst steg och vi tar och lägger till någonting. Vi mixar om kolumnerna som vi har i det här statet. När vi har gjort det där så kommer vi fram till sista steget. I det här steget så lägger vi till våran round key, Vi har ju en nyckel med i bilden också. Den här nyckeln ser vi till att lägga till i det här steget. Eh, det vi hittills har gjort är ju helt enkelt att strula till bitföljden så att säga som kom in i vårt state och det vi gör nu är att vi lägger till nyckeln på det hela. Nyckeln använder vi samma krypteringsalgoritm för att få fram så oavsett texten som vi får in, våran klartext eller nyckeln, så nyckeln genomgår precis samma steg som klartexten gör. Det vill säga nyckeln förändras lika mycket som klartexten gör för varje steg. Så i första steget när vi tar första klumpen data så har vi ett visst, en viss utseende på nyckel och till nästa steg så har vi bytat nyckel så att säga som vi använder oss av. Utgångsnyckeln är alltid den samma naturligtvis men för varje steg, för varje led i den här krypteringen så ställer vi till både klartexten och förändrar den och nyckeln och förändra den och så slår vi ihop de här och får oss ett slut state. Och då har vi då krypterat första klumpen. Sen börjar vi om med nya tag och tar nästa block om åtta gånger åtta stycken bitar och krypterar dem där. AES-algoritmen är en fantastiskt bra algoritm. Ett av kraven man hade på den här nya krypteringsalgoritmen var att den skulle fungera bra i hårdvara som hårdvara ser ut så att säga idag. Vi använder ju oss av för absolut mesta Intel-processorer eller processorer som bygger på Intels teknik. Sen finns det många olika tillverkare av processorer. Om vi har en AMD-processor eller en IBM-processor eller en Apple processor eller vad det är för processor vi använder oss av så bygger de här på samma tekniker. De fungerar på ungefär samma sätt internt. Och det var ett av kraven man hade på den här nya krypteringsalgoritmen. Eftersom dessa algoritmer är, är bra på papper men sämre i hårdvara så ville vi att den här nya Advanced Encryption standarden skulle fungera bättre i hårdvara och Advanced Encryption Standard är ett av de krypteringsalgoritmerna som faktiskt gör det. Den fungerar bra i Intel och dess likartade processorer som vi använder oss av idag. Sådär, det var en liten genomkörare till hur AES-krypteringen går till. Om ni vill veta mer om hur AES-krypteringen fungerar på riktigt så finns det en väldigt bra film på YouTube-sidan som förklarar hur Dess-algoritmen jobbar. Där kan man tydligare se varje steg av Dess-algoritmen. Eller förlåt, AES-algoritmen, hur den jobbar. Det är en jättebra film. Den förklarar tydligt vad som händer med statet i varje steg. Så googla gärna upp den där och kika på. Det är bra skit på en fredagkväll. Det. Så, vi tittar vidare i nästa del. Tack för mig så länge.